Jag och Magnus har tagit beslutet att låta er i inspelningsteamet vara deltagare den här veckan. Ni behöver verkligen få reda på hur mycket ni kostar den här produktionen. Och inte nog med det, vi ska även se över era vanor. Ta bara eran fikalåda, den innehåller ju mer Celsius och Red Bull än vad våra ordinarie deltagare ens pallar att få i sig. Och för att inte snacka om era skräpmatsluncher. Hempa, du får sätta upp en hundring på mat. Ja, en hundring på mat är inte det som är problemet, men på grund av vår ljudtekniker så har vi fått byta ut kategorin kläder mot AA-batterier och där går det åt åtskilliga tusenlappar. Ja, lätt de största miljöbovarna i hela tv-världen skulle jag säga. Ja, och lite är det ju för att Magnus aldrig stänger av sin sändare. Ja, ni kanske förstår varför jag tagit med er till den här butiken. För att illustrera att vi brukar jobba 7-11. Våra deltagare brukar ju säga något i stil med ja, jag kunde aldrig tro att vi drack så här mycket Red Bull på ett år. Ja, och då måste jag och Magnus förklara att det är teamets fikalåda för veckan som de kollar på och att ögonöppnaren inte har börjat ännu. Oj då. Jag visste att det var mycket, men jag trodde det var så där mycket. Men inte ens en vanlig 7-Eleven-butik har så mycket energidryck på lager som ni dricker, så därför vill jag visa er så här istället. Nu ser jag rädd. Patrik? Patrik? Hjälp! Hjälp! Hallå, hjälp! Hjälp! Drick på bara så får ni energi. Hej gänget! Hej Filip! Tjena! Hej! Tjena! Jag har ju träffat er flera gånger förut, fast då bakom kameran. Men det räcker för att veta att det finns ingenting man kan göra för att hjälpa er. Det är tyvärr helt kört för er, sen länge. Så vi stannar där för idag. Ja, jag tänkte ta med er på en tur ner för Memory Lane här och kika på några ögonöppnare vi gjort för andra, men som egentligen passar lika bra på er. Ja, jag har ju sett era val av måltidsdryck på luncherna, så vi börjar med klassiken. Ett badkar fyllt av läsk. Vi går sedan raskt vidare genom pizzadraperiet här, som representerar era luncher. 4 av 5 dagar per vecka. Hur är det möjligt? Jo! Smarrigt. Ni får räkna pengarna som ligger där. Henke, se upp! Just ja, den gamla ögonöppnaren. Sofie, det är Nika. Hur går det? Jag orkar inte!